Hej allihop! Kolla, jag bakar! Det här kallas trolldeg och med det kan vi göra massa fina prydnader. Och det är jättelätt och kul att göra. Jag ska visa dig i 4 enkla steg. För att göra degen behöver vi 2 koppar mjöl, 1 kopp finkornigt salt och 1 kopp vatten. För att göra prydnaderna behöver vi kakformar, lite akrylfärg i dina favoritfärger, lite glitter och en bit snöre. Först gör vi degen. Vi blandar ihop alla ingredienserna i en bunke. Först mjölet, sedan saltet och sist vattnet. Blanda ihop allt tills degen formar en boll. Sen plattar vi ut degen med en kavel, fram och tillbaka, tills den är slät. Gör inte degen för tunn. Då kan det bli svårare att få loss degen från kakformarna. Placera kakformarna på degen och tryck försiktigt ner dem så att de går igenom degen. Dra bort degen utanför formarna. Du kan knåda ihop den överblivna degen till en ny boll och göra fler prydnader. Kom ihåg att göra ett litet hål i toppen på varje prydnad, så vi kan dra igenom snöret senare. Flytta över dina hjärtan, julgranar och resten till ett bakpapper på en plåt. Nu är prydnaderna redo att bakas. Be en vuxen om hjälp med att använda ugnen. Nu kommer det roliga. Vi målar prydnaderna i vilken färg du vill. Och använd så mycket glitter du vill. Kom ihåg att knyta en bit snöre genom hålen vi gjorde. Visst var det kul, va? Jag gillar verkligen att baka. Kommer du ihåg de 4 enkla stegen? Gå bara till disneyjunior.tv för att se dem igen. Kom igen, vi hänger upp dem i vår gran. Jag sprider ut dem lite. En här. Där ja. En där. Oj. Och en till. Där. Och så tar vi en. Sådär. Så. Vi ses snart igen när vi gör fler fantastiska prydnader till vår julgran. Hej då!